nya tag. Det är lördag idag. Idag tänkte jag träffa Josse. Jag har smsat henne, men hon svarar inte mig. Så jag vet inte om hon sover eller något. Ja, men jag tänkte i alla fall träffa Josse så vi får se hur det blir med det. Jag hoppas det i alla fall. Sen vid 1:30 så tar jag bussen till till min pojkvän. Pojkvän. Och han och jag hade tänkt att äta pizza då. Så. Ja, det är väl det som händer. Det händer väl inte så jättemycket idag, men ni får ju självklart vara med ändå. Förresten, alltså filmen igår, jag la upp den igår. Och just nu så har inte jag internet. För att det krånglar med ja, bredbandet. Men i alla fall igår innan jag la mig så var det nästan 1000 visningar. På typ 2 timmar. Jag bara... Nu tänkte jag sminka mig. Så... Vi hörs sen! Så nu tänkte jag faktiskt be mig ut i det tråkiga vädret och köpa en sak. Men jag kan inte säga det så högt för... Eller... Onsdagspresent tänkte jag köpa. Eftersom jag inte... Det är ju söndag imorgon. Och då är jag inte här på onsdag. Tyvärr. Så jag tänkte att jag gör något idag istället. Så jag tänkte gå och köpa nu. Men jag tar nog inte kameran med mig. För det är ganska tråkigt väder. Det typ blåser jättemycket. Och regnar. Fast det regnar inte nu. Så nu ska jag verkligen passa på att dra till affären innan regnet kommer igen. Förresten, jag kan visa mitt linne som jag köpte igår på H&M. När jag var i Växjö. Ska vi se hur detta går. Typ så. Väldigt mönstrigt. Jag gillar ju så här annorlunda kläder. Sen är lite spets här nere. Men jag är så nöjd. Den kostar bara 149 kronor. Så. Ett bra kap. Det regnar ju. Alltså jag har så sjukt bråttom. Jag höll på att gå till bussen nu. Och det regnar och jag börjar på tunga väskor och nu börjar det regna ännu mer. Tack! Ja, du med. Ha det så kul på festen ikväll. Ja. Look who's here! There you go. Hey! Hur är det? Jo, det är bra. Eller? Jo. Jag var lite stressad innan. Hur står jag? Jag var typ irriterad på allting. Jag bara, nej det hjälper inte att vara sur. Bussen kommer ändå inte stanna. Ja. Men nu ska vi hem till Jens och ja. Alla kollar på mig som helt i huvudet, så jag undrar varför. Han har en stor fet kamera. Så stor är den inte. Nej men. Då. Ja, det är samma. Ja, men nu ska vi hem till Jens och jag ska bara ta lite lugnt. Ska vi äta pizza idag?
Kanske. För jag är hungrig. Alltså hörni, kolla här. Detta är rätt sjukt. Alltså sist jag kollade, typ igår kväll, så var det nästan 1000 visningar på filmen. Nu är det 2. Vänta, jag måste kolla. 2. Jag menar 4000. Där är vi. 4673 visningar. Jag ska bara uppdatera. 4688 visningar och 50 delningar. Deni! Okej. Oj. Förresten, jag var ju på Maxi innan och köpte lite mustaschpresent till mamma. Jag tänkte, jag kan ju lägga in en bild nu. Så ja, det var det jag köpte. Jag är så dött. Finns det något man kan ta, alltså bara så här, som du har haft innan? Brukar det finnas skål med som man kan ta själv? Nej, det är pizza, eller ja, vi ska ha en kebabtallrik. Och jag dricker en Red Bull. Och en ramlös, han är riktig. Ja man. Pizza! Eller, det är inte pizza, det är kebabtallrik. Och han pillar bort sina... Det kommer du också göra, så du ska bara hålla tyst. Alltså jag... Ja. Inte all lök dock. Nej. Mums. Hoppas att du filmar det där. Jo. Gjorde du det? Shit! Du var nära! Nu ska jag gå. Nej! Ska gå. Nej. Ja, kul. Okej. Nej, min mobil. Du ska gå. Nej, du får komma in. Jag har precis bloggat lite. Va? Där har ni. Jag pratar inte med dig. Hej. Jag ska... ja. Ni glömmer väl lite att kolla på min blogg också. Fast det går lite dåligt med den uppdateringen där. Jo, nu ska jag visa mitt snacks för ikväll. Detta. Och chipsen. This. Jag kommer nog sluta filma idag. För nu ska vi bara kolla på film och det blir inte så kul att se kanske. Så vi ska ha lite mysigt. Ja, det är väl det. Godnatt. Vart är vi på väg? Eller vad ska vi? Till Ica. Ica nära centrum. Ica nära. Det är inte nära någonstans. Vi måste ändå gå typ 2-3 kilometer för att komma dit. Vad ska Så nu har vi varit på Ica och jag köpte något nytt som jag aldrig testat innan. Och det är den här sparkling festis. Min kompis Josefin gjorde en sån där, vad heter det? First impression på alla smaker tror jag det var. Hon tyckte väl inte de var så jättegoda. Tror jag inte, jag vet inte. Så jag tänkte i alla fall testa nu. Åh, det luktar i alla fall. Det var länge sedan jag drack fest. Åh, jag vet inte. Det smakar typ som... Vad smakar det?
kolsyra saft. Kolsyrad, vad heter det? Melon lime. Ja, det smakar melon lime, jag glömde säga det. Men det var rätt så god. Det funkar, men det var inte världens godaste. Det är inte lika gott. Ta med detta. Nej. Jo, köp det. Det är inte lika gott som Loka Crush. Men hörni, jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen nu. För att det är liksom söndag och det kommer inte hända så mycket mer. Så jag tänkte typ börja redigera denna ikväll kanske. Annars får ni ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!